Hej Mia, det verkar som om du har riktigt kul där uppe. Wow Mia, det där är imponerande. Ta det försiktigt där uppe. Åh nej! Ta det lugnt, Mia! Jösses! Mia, är du okej? Du bröt av ett av rören när du ramlade. Nu kommer brunnen att svämma över. Vi måste kalla på Maverick. Vi är strax tillbaka, Mia. Hej, lille Maverick! Varför är du så ledsen? Åh, jag förstår. Du önskar att studsmattan kunde få dig att flyga i luften. Jag är säker på att du kommer att klara det tids nog, vännen. Under tiden har jag ett uppdrag åt dig. Mia gjorde några loopar men fastnade i brunnen. Den kommer att svämma över. Kan du ordna med hjälp snabbt? Mia, är du fortfarande där? Brunnen är halvfylld med vatten, Maverick. Vem ska vi kalla på som kan hjälpa Mia? Milo och Mitch, såklart. Vi hämtar dem. Hej, monsterkranarna. Något har hänt med... Killar! Killar, lyssna! Maverick behöver er hjälp! Mia sitter fast i en brunn som håller på att bli översvämmad. Kan ni hjälpa henne? Kanon! Då kör vi! Där är hon. Skynda er killar. Hon drunknar nästan. Oroa dig inte Mia. Maverick har tagit med sig hjälp så att du kommer ut. Nästan där killar. Använd er krok. Vi har dig. Mia, försök att inte ramla. Tack för hjälpen, kranarna. Ni är ett superbra team när ni jobbar tillsammans. Men hur ska vi kunna reparera de där rören? Jösses. Maverick, Mia erbjuder sig att visa dig staden som ett sätt att säga tack. Äntligen flyger du, Maverick. Ha det så roligt!
Hej killar! Njuter ni av utsikten? Okej, ska ni tävla uppe i bergen? Men det ser väldigt farligt ut. Okej, förbered er och lycka till båda två. Klara, färdiga, kör! Gör inte så, Marty. Det är inte ett schysst sätt att vinna på. Mo, du kommer att skada dig. Sluta, killar. Marty, akta dig. Kära någon. Jag såg ju att det var en farlig väg. Var inte så självsäker, Marty. Är du okej, Marty? Du ser inte så bra ut. Du behöver hjälp. Mo, se efter Marty. Maverick vet vad som behövs göras. Hej Maverick, du ser ut som en riktig pirat. Vad tittar du på? Kanon, utsikten är fantastisk här uppifrån. Maverick, du måste köra ner. Någon behöver dig. Du vet vad du ska göra. Hej Miranda, vad gör du? Dekorerar du staden? Marty och Mo tävlade upp i bergen och Marty råkade ut för en olycka. Han är skadad. Kan du ta med dig din medicin och hjälpa honom? Tack Miranda, vi åker upp för berget. Känner du för att klättra upp där, Miranda? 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 Var är du? Maverick, vi kanske ska vila lite. Okej. Men vi kan inte stanna för länge. Marty behöver vår hjälp. Okej, nu kör vi. Kom igen Marty. Här kommer Maverick och Miranda. Maverick, kan du hämta den speciella sprayen i Mirandas lastutrymme och reparera Martys buckliga motorhuv? Blunda, Marty. Miranda ska spraya dig. Använd sprayen på bucklorna också. Det kommer att funka. Fantastiskt!
Det verkar som att du fortfarande har feber, Marty. Miranda, har du något mer? Snyggt jobbat, Miranda. Hur känns det, Marty? Vilken lättnad. Tack för målningen, Miranda. Den hjälper verkligen. Okej, killar. Redo? Kör! Killar, skynda er! Bra gjort, Mo. Wow, snyggt skott, Max. Gissa vem som har dykt upp för att spela volleyboll? Jag tror inte att Max vill spela med dig, Marty. Du är för fumlig. Sist du spelade volleyboll slog du upp bollen i ett träd. Det verkar som att det är din tur då, Marty. Du får vara med. Marty, det var vår enda volleyboll. Kära någon, Marty, du har verkligen ställt till det. Hörrni, vi kan väl kalla på Maverick och se om han kan hjälpa oss. Det är bäst att du lägger ner den där och åker in, Maverick. Klumpiga Marty kastade Max och Moes volleyboll ut i havet. Kan du hjälpa till? Upp med hakan, Marty. Här kommer Maverick. Marty spelade volleyboll med Max och Mo. Men slog till bollen för hårt. Så den flög ut i havet. Hur ska vi få bort den därifrån? Hörrni, var är Maverick? Jösses, Maverick. Vad gör du? Flytta på dig, Marty.
Vad är det som är fel? Det verkar som att ditt hjul sitter fast. Kan du röra det? Inte. Kära någon, det är bäst att du tutar och hoppas att Marty hör dig. Jag tror att Maverick är i knipa. Kom igen, Marty. Vi måste göra något. Snyggt jobbat, killar. Det är bäst att vi säger till Max och Mo att deras volleyboll är tillbaka. Wow, Marty. Snyggt skott. Vi ses snart. Ha en riktigt rolig match, killar. Hej, killar. Har ni fångat något än? Wow, det verkar som att en stor fisk nappar. Oh! Oh! Dra! Dra! Oh. Jösses! Ma kiraku, ma mami, babi badra, ma... Oh nej! Du tappade ditt spö! Milo, Mitch, det där är inte särskilt snällt. Vad ska du, Max? Max, det är ganska läskigt där inne. Okej. Det där ser inte så säkert ut, Max. Skynda dig! Jösses, det var nära ögat. Hur ska du nu ta dig hem? Hej, Maverick. Hej. Max är i fara. Han körde iväg och bron rasade. Nu sitter han fast. Kan du hjälpa honom? Mamma. Kanon. Nu får vi dig klar för räddningsinsatsen. Killar, kan ni hjälpa oss att hitta Max? Hörrni, han körde iväg eftersom ni var elaka. Ni borde hjälpa till. Bra, nu skyndar vi oss.
Vi är framme i skogen. Du åker först. De ser dig, Max. Vad har ni för plan? Vad ska ni göra, killar? Jag förstår. Backa lite, Max. Juhu! Kom igen. Nu ser vi till att få hem dig. Wow! Vilken fångst! Vi ses nästa gång, mina vänner. Hej, Miranda. Det är en underbar dag idag, inte sant? Vad är det där för ljud? Hör du det? Det verkar som att det kommer från den där klippan. Åh nej, det verkar som att du sitter fast där, Miranda. Kanske finns det någon i närheten som kan hjälpa dig. Hej Milo, hej Mitch. Miranda sitter fast vid en märklig klippa i skogen. Hej Maverick, kollar du luften i dina däck? Miranda behöver din hjälp, Maverick. Hej Mike! Bada! Badaboo! Miranda åkte nära en klippa och fastnade vid den. Kan du hjälpa till? Kanon! Då åker vi!
Håll er i bakgrunden, killar. Om ni kommer för nära kanske ni fastnar, precis som Miranda. Bråkar ni om vem som ska försöka använda sin kran för att få loss Miranda? Ska ni singla slant? Det gick inte riktigt enligt planerna, eller hur? Nej, Milo! Här kommer Maverick. Och han tog med sig Mike som hjälp. Ambo, Bibi, Lili Mali Babo. Lili Mali Babo. Mike är helt klart stark nog att dra bort er alla från klippan. Men hans blad är av metall, så vi måste slå våra kloka huvuden ihop för att lösa detta. Det är bara ett talesätt, Milo. Mike, vi behöver använda ditt blad för att trycka bort Miranda och Milo från klippan. Men vi måste lista ut hur. Om vi inte gör det kan du också fastna. Vänta ett ögonblick. Är det där aluminiumfolie? Aluminium fastnar inte på magneter. Vi kan väl vira in ena sidan av Mikes blad i aluminiumfolie och använda det för att trycka bort det från klippan. Det borde funka, Mike. Du kan väl åka bakom Miranda och Milo och trycka bort dem från klippan. Det funkar! Här är ditt mynt, Milo. Milo räddade precis i rätt tid. Solen är på väg ner och snart är det mörkt. Njut av kvällen, hörni. Vi ses snart. Hej Mike, hur är det med dig idag? Det ser bra ut. Vad gör du? Förbereder du kvällens middag? Det ser smaskigt ut. Hej Mo, är allt bra? Du ser trött ut. Du kanske borde vila en stund. Vad var det? Det är nog bara vinden. Oroa dig inte, Mike. Solen håller på att gå ner. Du ska nog ta majsen och åka hem innan det blir mörkt. Åh nej! Vad är din majs, Mike? Vad ska du göra? Tror du att någon har tagit den? Okej, stanna här. Vi borde kalla på Maverick. Han vet vad som behövs göras. Hej Marty, är allt bra? Du då, Maverick? Det här ser verkligen roligt ut.
Ja. Marty, vi har ett nödläge. Ja, vadå? Maverick måste ta hand om det. Oroa dig inte. Han kommer snart tillbaka. Ja. Hej Malcolm, vad letar du efter? Arkeologiska fynd alltså, går det bra? Nej. Jag är ledsen att avbryta dig i arbetet, men vi har ett nödläge. Kan du hjälpa oss? Nej. Här kommer Maverick, han kommer att förklara allt. Så, Mike förberedde sin kvällsmat på majsfältet. Men insåg att hans majs hade försvunnit. Han behöver dem till middagen. Kan du hjälpa honom? Nej. Okej, nu åker vi. Kom igen, Mike. Vi kommer att hitta din majs. Oroa dig inte. Maverick har tagit med sig detektiv Malcolm för att hjälpa till med det här fallet. Mike, kan du förklara för Malcolm exakt vad som hände? Mike skötte sina sysslor på fältet och samlade in majs till maten. När han kom tillbaka till högen för att plocka upp den var de borta. Det är jättekonstigt. Mike, var någon med dig när det hände? Nej, inte vad Mike kommer ihåg. Fast han såg Mo tidigare. Du Mo, Malcolm vill ställa några frågor. Det tar bara någon minut. Vad gjorde du på majsfältet idag, Mo? Mo släpade bort träplank för att reparera ett gammalt skjul han brukade leka i när han var barn. Och varför ser vi inte någon planken nu? Mo var väldigt trött och bestämde sig för att vila en kort stund. Planken är runt hörnet på väderkvarnen. Mo gillar inte att bli anklagad sådär. Om du inte har något bevis. Mo är förmodligen inte skyldig till det här, Malcolm. Vi måste hitta fler ledtrådar. Var inte sur, Malcolm. Vi ska ta reda på vad som hände. Titta, spår av majs. Vi följer dem. Okej, killar. Det spår efter majs bakom väderkvarnen. Vi borde följa dem och se vart de leder. Ser man på? Vad är det här? Det verkar som att vi har hittat din majs, Mike. Men nu hamnade den här. Självklart. Väderkvarnen puttade bort den. Mysteriet är löst, killar. Malcolm vill be om ursäkt för att han anklagade dig innan, Mo. Vi visste såklart allihopa att det inte var du. Njut av måltiden, killar. Vi ses snart.